Petrus, Oskar är plattfot, och vem hade kunnat ana det? Ja, det är i alla fall bättre än att ha haft påssjuka. Jag hör för aldrig lite på min man, han ska alltid skämta. Han är som en jättebaby. Nå, och Petrus, nu ska vi väl lämna ungdomarna ensamma. De har säkert mycket att säga varandra. Du minns väl när vi var förlovade? Oh, jag pratar. Ha det nu så bra, mina små törtoduvor. Och Desiree, du kan ropa på mig om det är något du behöver. Kom nu, Petrus. Min Oskar! Och min Koko! Och jag som trodde du hade övergivit mig. Och jag som trodde att du inte älskade mig längre. Men nu är du tillbaka, det är huvudsaken. Ja, jag kan bara inte förstå varför dina föräldrar var så glada att se mig. Men jag var rädd att de inte ville att vi skulle gifta oss. Därför sa jag att jag väntade barn. Med mig? Ja visst. Vad skulle du annars vara med? Men då tycker ju de att jag är en skurk. Det är klart. Men jag som tvärtom alltid har respekterat dig. Men hur som helst så samtycker de nu. Är det sant? Ja. Min koko. Åh, min nusse. Oj, vänta. Skål. Och vem ska den där lilla näsan vara då? Ja, den är min. Och vem ska den där lilla örelöret vara då? Ja, det är nusses. Har man gått för hamaset? Det är väl då själva... Sluss! Odjur! Gropiga! Vad kärleken är vacker, Petrus. Ah! Hur kommer det sig att det inte är Oskar? Ja, säg oss, vad har Oskar tagit vägen? Oskar, han har svalt diamanterna som tillhörde pigan som gick in i främlingslegionen från hittat barn i en väska. Och här har du din jävla hemgift.